Du får gärna sitta inne om du vill. Du får gärna vara kvar. Hej och välkomna till vloggen idag. Jurgas heter jag. Nu några söndagar framöver så kommer jag ta upp en sak som jag tycker är väldigt viktig, nämligen dina rättigheter. Jag kommer ta upp lite saker som du kanske inte hade någon aning om, eller som du kanske visste, men, eller som du kanske kände på dig att det var så, men du kanske inte riktigt var säker. Varför är detta viktigt? Jo, man måste kunna sina rättigheter, annars så kommer man bli utnyttjad till sist. Och så är det. Man får absolut inte tro att staten eller samhället tar tillvara på dina rättigheter, utan det är någonting som du måste ta tillvara på själv. Oftast när någon bryter dina rättigheter, det må vara staten eller det må vara en annan privatperson, så beror det oftast på att de inte riktigt har koll på läget. Därför är det superviktigt att du har det, för i så fall så kan du knäppa dem på näsan. Och idag ska vi prata om det här, fotografering. Får du fota överallt, eller? Vad är det med den här nya fotolagen som kom ganska nyligen? Lagen om kränkande bilder. Vad sätter den stopp för? Jo, i Sverige är det tillåtet för vem som helst att fota eller filma vart som helst i det offentliga rummet. Och vad menas då med det offentliga rummet? Ja, se det så här. Alla ställen där alla personer kan vara. Det kan vara på ett torg, det kan vara ute i naturen naturligtvis, det kan vara på gatan, ett jättestort köpcentrum till exempel. Det kan vara i ett badhus, parkeringsplats. Det kan faktiskt till och med vara på en privat tomt. Men det finns vissa ställen där man inte får fotografera, eller egentligen så finns det bara ett ställe där du inte får fotografera, och det är skyddsobjekt. Se upp för den här skylten. Finns den här skylten i närheten, då får du absolut inte ta kort eller filma. Ett annat ställe där du får filma tills någon säger till, eller tills du har sett någonting annat, det är till exempel på konserter får du filma, om det inte står på biljetten att fotografering inte är tillåten, eller att det står att när du kommer in till konserten så står det att man får inte videofilma. Men det här är inte riktigt en fotolag, utan det är mer en tillträdeslag. På samma sätt som restauranger kan säga att nej, du måste vara finklädd för att komma in här, så kan de säga att nej, du får inte ta kort om du är här inne. Nyligen kom det även en lag som heter typ lagen om kränkande fotografering. Den tar upp 3 stycken punkter, och alla de här måste vara uppfyllda för att man ska kunna åka fast för lagen om kränkande fotografering. Fotograferingen ska vara dold. Den ska ske utan tillstånd, och den ska ske i privat miljö eller miljö som kan anses privat, såsom toaletter, badrum eller hemma i sängkammaren. Det finns 2 punkter som gör att den här lagen inte gäller. Det första är om filmningen sker i syfte eller under en omständighet som anses vara försvarlig, till exempel nyhetsrapportering. Eller 2, om filmningen sker i myndighetssyfte, till exempel polisen övervakar kriminella. Vad betyder det här då? Säg att du går på gatan och filmar, du ser en snygg tjej. Lite creepy kanske. Men du filmar den här tjejen och hon säger nej, jag vill inte bli filmad. Måste du sluta filma då? Nej. Det måste du faktiskt inte. Du bryter inte mot någon lag. Men vad man ska tänka på, det är följande, som egentligen inte har med fotograferingen att göra. Men blir man för påflugen, eller står för nära, eller hindrar någon att gå, eller drar i någon, så kan man åka dit för andra saker, som till exempel trakasserier eller misshandel eller någonting annat. Så länge du håller ett avstånd ifrån den du filmar, så har du rätt att filma precis vem du vill i offentliga rum. Även om de säger nej, jag vill inte vara med på film, eller nej, kan du stänga av kameran. Vi säger att du filmar en väktare som håller på att göra ett ingripande. Väktaren ser dig och säger stäng av den där, och jag vill se att du raderar den där filmen. Får han göra det då? Nej, det får han faktiskt inte. Den enda som kan tvinga dig att ta bort en film som du har filmat, det är polisen. Men det måste ske efter beslut av en åklagare. Så även om du filmar en polis och en polis säger till dig, du måste ta bort den där filmen, radera den, så behöver du inte göra det först det har kommit ett åklagarbeslut på att du ska ta bort den filmen. Vi tar lite exempel så att ni liksom har en liten klar bild på hur rättsläget ser ut i det här. Det var en tjej som var på ungdomsmottagningen i väntrummet. Upptäckte att de som satt bredvid henne hade extremt fula skor. Så hon tog upp sin kamera, knäppte kort ifrån bröstet och ner ungefär på de här personerna. Och la upp den på Instagram. Hon var anmäld av de här personerna som krävde 3000 kronor skadestånd för kränkande fotografering helt enkelt. Hon gick fri. Det var alltså tillåtet att göra så. Däremot så var det någon 45-årig man tror jag det var, som var inne i ett badhus, och i duschen filmade han en mor och hennes barn när de stod i duschen och filmade utan deras vetskap. Han däremot, han åkte dit.
nu är det många som går i skola och ni tänker, hur är det i skolan då? Får man filma i skolan? Eller? Du får faktiskt filma i skolan, men det är lite samma sak där som gäller för konserter till exempel. Att de som har hand om skolan, det vill säga lärarna eller rektorn eller kommunen, kan säga att nej, ni får inte filma på skolan, och då måste man acceptera det. Annars är fritt! Det var allt för vloggen idag. Nästa söndag så tänkte jag ta upp en rättighet som väldigt många väktare och skyddsvakter bryter mot. Eller gör de det? Nu kommer Instagram shoutout. Hur går det till då? Jo, varje vecka på Instagram så lägger jag ut en bild där det står vinn shoutout, YouTube shoutout eller något liknande. Och så ber jag er göra ett litet uppdrag. Och den här veckan skulle ni se sura ut. Tack för alla inskickade bidragen. Ha det så bra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå! Hej, nu var den här filmen slut. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Med över 8 år på YouTube så har jag skrapat ihop över 1000 filmer. Nu kan du se några av dem. Klicka här nere för att se tidigare vloggar. Eller klicka här nere för att se en slumpvald film. Vi ses i nästa film. Hejdå!